bilder. Bloggen är på Norra IP. Där neråt har Mossen har LSVs match precis slutat 0-1 mot Tranås FF. Oskar Hermansson, målvakt, vad säger du om matchen? Jo då, bra spel i matchen, bra fart, bra koncentration från båda lagen tycker jag. Ja. Tranås lite starkare i... första är ganska jämnt, men andra så tycker jag Tranås är starkare. Ja. Men vi står upp bra. Tranås får en spelare utvisad i 70 minuten, kan det vart. De får trycka dit en boll i 88, vilket jag inte tycker alls är helt okej när man spelar med en man mer. Nej, så det, men det var, ja, det var, jag vet inte om man kan säga att det var ert genrep. Ni har en match mot MIF nu på måndag. På måndag står det bra. Ja. Jajamensan. Ja, du, men du blir första målvakt i LSV 3 här nu? Eller? Ja, det hoppas jag på i alla fall att det blir. Det är du och Mika som slåss om platsen? Ja, det är väl jag, Mika och Wikström. Ja, just det. Ja. Ja, ni är bottentippare från förhand, eller vad tror du om LSV då i 3? Inte bottentippare i alla fall. Jag tror någonstans i mitten kommer vi nog ligga. Ja, alltså det är fel de här oddsättarna och så? Ja, enligt vad jag själv har sett de senaste matcherna. Jag tycker det är bra tempo. Spelare kommer tillbaka nu, som får vi ihop truppen, så kommer det bli väldigt bra år. Tror jag faktiskt. Ja, bra Oskar. Vi ses. Ha det bra. Tack så mycket. Tack.